Jag ser också i min statistik att 46... Vadå också? Va? Du har inte sagt någonting och nu börjar du med också. Tja! Jag har sagt tja. Jag har också gjort detta igår. Jag har ju sagt tja verkligen. Har du gjort det? Du ska ha med dig? Ja, definitivt. Bam! What's up allihopa? Hjärtligt tacka. Nej, tydligen inte. Idag ska vi reagera på Hovets nya musikvideo, Barn i vår storlek. Och det här är en musikvideo som jag definitivt inte... Nej. Jag ser också i min statistik att 46% som kollar på mina videos prenumererar inte. Och det tycker jag att ni ska göra. Och ni får lämna like och prenumerera och sånt. Ge mig nog 10 000 fucking likes på den här videon så skulle det vara jäkligt nice. Om vi når 500 likes så berättar vi vad trumman är. Shit mannen. Vi kommer ändå aldrig berätta, vi bara säger en massa like goals för trumman. Okej, 200 likes för trumman. Nej men seriöst. 200 likes. Nej, jag säger såhär. Når den här videon seriöst 12 000 likes då lovar jag. Nej, vi ska inte berätta vad trumman är. Jo, vi måste göra det. Nej, jag kommer inte göra det. Varför inte mannen? Oh my god! Det här kan inte ha med mig. Nej, jag kan inte. Det här är min nya vän. Nej men... Okej, okay, ja men din nya vän, vad heter han? Vad heter den här killen om du bara såg han? Grabs. Tja, det är Ravs. Grabs med G, manna. Grabs. Fast Ravs var mycket bättre, Ravs. Tjena, det är Ravs. Om det är nya som kollar på den här videon så är det att på söndagar så har vi ett koncept. Ingen bryr sig. Jo, det här är bra. På söndagar så har jag och Johan ett koncept där vi reagerar på musikvideos. Vilka söndagar? Söndagar klockan 10.00 varje. Ett halvår sedan gjorde en sån här video senast. 7 månader sedan var det. Ja. Varje söndag då? Varje söndag så gör vi alltid en musikvideo och det kan ju What vara... the fuck? Ser du det? Men det måste ju vara att håret sitter konstigt. Jag tycker vi bara sätter igång. Hovet, barn av vår tid. Oh! Jag slog in min fot. Ny cap, ny video. Glöm inte att kolla in min merch, lämna en like och prenumerera om ni är ny på kanalen. Barn av vår tid. Nej, du måste stämma. Okej, om vi gör så här då. Jag har ju hört låten innan. Har du det, mannen? Men så här, hur tror du låten låter? Alltså så här. Så här, nynna lite på den så här. För det var barn i vår tid, yeah. Jag kommer inte komma ihåg, yeah. För det var barn i vår tid, yeah. Det är typ low-killy. Är det eller? Det är typ det, ja. Men jag har inte sett musikvideon, så nu jävlar. Mm, nu kör vi. Ja, okej. Okay. Då önskar jag fuck, de har inte ens fyllt ut, de har inte ens... Ja, what the fuck? De har inte ens fyllt ut hela skärmen. Mitt namn är Noel Flike och jag är senior supervisor här på... Ludvig Kronstrand, månadens säljare, 2 månader i rad. Jag är, vad jag har fått höra, det största stjärnskottet hittills in på Colorbody. Det är bra. Snygg GFX också. Nej, jag älskar violen. De vill ha mer än 1 miljon på banken. Alla röstar rött men hatar ändå skatten. Ingen... Det här låter bra alltså. Nej, men det låter jävligt bra faktiskt. Det är jävligt faktiskt. Nej, men det låter crispy mic. Crispy mic. Mm. Crispy violins. Ja, faktiskt. Det låter verkligen som att clean det... shots. Ja, jo faktiskt. Clean shots. Vi fortsätter. De vill ha mer än 1 miljon på banken. Alla röstar rött men hatar ändå skatten. Ingen vill bestämma men alla vill ha makten. Några bor i stan men de kallar det för trakten. Jag är lite... Ah, lägger bars. Det gör han. Ja. Like motherfucking bars. Nej men alltså hör du inte. Alltså det är next level generation shit man. Ja det här är next level generation shit mannen. Och det är... Nej, men det här är jävligt bra. Nej. Det är att det är en unge där i bakgrunden. Ja, oh, det är såhär barn. Nej, men undrar om det var meningen eller att de... Ja, såhär barn i vår tid liksom. Ja, exakt. Det där är ett barn i vår tid och det där, vi är ju inte barn liksom. Men alltså jag måste faktiskt säga såhär allvarligt, alltså barsen är, alltså hans punchlines. Perfect. Likadan men jag sätter mina chanser. Ingen kommer in, nej vad jag känner vakten. Inget är för sent men försöker vara tapper. Dricker bara rent, ingen mjölk i min kaffe. Min kompis är förlorad, han har snart att upp en årslön. Nu står svarta bilar utanför honom på natten. Det som är coolt med den här musikrun också, jag märkte nu. Det är att, alltså majoriteten av alla shots är liksom en shot bara. Fattar du?
De har filmat allting i one take, känns det lite som. Det har de inte. Jo, men hela den här scenen gick ut i bilen. Va? Jo, men gå ut, alltså om du går tillbaka. Jaha, jag fattar. Bodde upp hos någon, nästan som kollektiv. Och våra grannar från Italien, de drack för mycket vin. Står med fötterna på, känner marken är hård. Är det bara han som rappar eller? Alltså, Hovet är inget band. Va? Nej, det är han. Oh. Men vad spelar det för roll nu när det regnar on the south side? Nu hör jag grannen spela primetime. Jag är en vän som hävdar att de vet vad kärlek är, men han prenumererade på klamydia brev. Ja just det, har du sett? Vadå? Hörde du? Vadå, vad sa han? Det här sa... Det här fick... Vad f*** ringer nu? Nej, men jag blir tjocklöck alltså. Marknaden öppnar så jag måste sälja mina aktier, bror. Nej, nu? Ja. Nej. Om en kvart. Ja, men, va? Nej. Men han prenumererade på klamydia. Prenumerera? Nej, vet du, jag är före. Glöm inte att prenumerera. Jag är en vän som hävdar att de vet vad kärlek är, men han prenumererade. Alltså, vad är det som är så jävla svårt att säga prenumerera? Ingen känt någon, men alla är din bästa vän. Är de blir rånade? Jag tycker att han, vad heter han? Han som rappar nu eller sjunger liksom. Han får till alltså han Rico Flike eller någonting sånt heter han. Felix. Felix Flike. Ja, just det. Vad fan hette han? Är det någon sån där? Felix heter Nico? Ja, någon sån här Nico. Nico, wanna go bowling. Nej, men det är riktigt dock. Att jag tycker att han har nice voice när han sjunger och sånt. Ja. Ja. Han får till den här rap-sing-grejen som jag älskar. Jag skyller på de andra med det. Alltså, du hatar de andra i hovet? Ja. Jag dig i ryggen sen, men alla vill vara vd. Ingen vill till BB. Alla skriver horungen barn i sitt CV. Alla vill vara äkta. Pojkarna gör snedsteg. Någon köper sex och han gråter ut i TV. Jag är ett barn av vår tid. Det där är, jag vet vad han refererar till. Ja, till mig. Ja. Fast jag har inte gråtit ut i TV än, va? Men det ska jag snart. Ja, när jag blir tagen. Nej, det här kan vi inte, va? Jo. Men är det inte Paolo? Jag måste ju komma med på TV på något sätt. Jag måste ju lika lite. Inte Pablo. Pablo Escobar. Pablo. Jag vet med Pablo Escobar Chapo. Jag vet med El Chapo Escobar. Jag vet med Escobar. Ja, han som Anis känner. Ja, exakt. Anis känner Pablo. Men jag menar Paolo Roberto med honom. Alltså, vem fan? Nej, de menar... Det är ju uppenbart att de menar fucking... Nej, så vad spelar det för roll nu när det regnar on the west side? Det kommer alltid vara det best life. Ingen vill ju upp men jobbar inte valfritt. Alla vill bli fulla men ingen vill bli bakis. Alla vill jag måste säga så här, om vi pausar lite. Alltså jag älskar... Jag glömde att det låter så här. Jag älskar deras klädstil i den här videon. Alltså den är så... Den är tjock bra alltså. Det där. Du tycker det är... Sure. Du skulle kunna gå ut sådär in the streets. Alltså jag tycker det är, såhär, det är så sexigt med män i såhär. Vill ingen leva men ingen som vill dö. Ingen vill gå in om de måste stå i kö. Ingen som vill jobba för någon men har lön. Minst lika stor som en bankdirektör. De går till samma ställen, varje helg det samma fester. De knullar samma folk. Han har en bazooka, mannen! Ja, det var en matta. Behandla vännen ifrån orten som en accessoar. Och sjunger en ordet på fester när du festar privat. Men gick det nu? Alltså, grejen är... Ja, vad tänkte du säga? Jag tänkte säga när de sa det med N-ordet. Ja. Det är det jag snappar upp nu. Mm. Och det är Pontus Rasmusson. Ja, det... Alltså hans remix på One Love, eller vad fan heter den? Jag vet inte. The One. Vad fan heter den? I'm the One. Ja, hans remix på den, alltså, den är så bra. Alltså. Han säger varenda ord rätt. Och då menar jag varenda alltså, ord. Jag får en vibe av att han jag tror att Pontus Rasmusson. Varför pratar vi om han? Vadå, jag skriver med han och jag tycker han är fet. Det jag tänkte säga är att alltså, i den här versen så snackar jag ju om en massa influencers. Alltså det känns som att man snackar om influencers typ. Ja. Ja. Det är och det känns som att det, är så här, det här är erfarenheten han fick när han var tillsammans med Amanda liksom. Han fick höra alla de här grejerna. Eller så här, se alla de här grejerna. En sak jag måste... För han är ju bara en vanlig kille. Eller alltså vanlig artist. Och ingen influencer. För influencer är
built different. Så de är lite annorlunda. Och det var då han såg alla de här hemska grejerna, som man säger så här. Ja, det känns, ja, det är fan sant. Men alltså, sjunger de om sitt liv liksom när de var små? Jag tror inte att de pratar om alltså barn... de, nej, alltså av... barn menar de inte så. De menar ju att vi är barn av 2021. Men den här släpptes väl inte 2021? Jo, det gjorde den. Det gjorde den. Men alltså, jag tycker att de är, wow, duktiga. Ser du det där, vinna på Mars också? Ja, jag ser det. Superkraft, de talar ut om det och plötsligt får de bokkontrakt. Det måste vara svårt att kriga för vad relevant. För alla hugger alla här till vänster och det går. Så respekt till er som pluggar konvux eller KTH. Ingen kommer rädda världen för att vinsten är för låg. Så de kapitaliserar på sin... Oh my god, de kapitaliserar med dotter och sånt. Det är så här, man gör en Instagram till sin dotter bara så att hon kan få samarbete när hon blir fem liksom. För då är det... Ja, är det möjligtvis... Är det kanske Jocke Lundell? Men alltså det är ju... Nej, men alltså de menar ju alltså generellt sett. Ja, men det känns det är ju inte så att de name drop eller att de försöker sätta dit någon. Nej, men det känns väldigt så här... Alltså inte att vi alltid kommit undan drama. Även alltså så här... även när vi har liksom så här haft barn i vår källare och grejer, men ingen har ju märkt det. Vi har aldrig fått någon drama liksom. Ingen vill ju upp men ingen som vill jobba. Sitter i direkt sändning, pratar ut med torskar. Killarna gör gang signs fast de bor i Bromma. Den här går ut i Sverige, välkommen till Stockholm. Här dansar vi till kvinnor, förnedrande musik. De cancelar nog sin mamma ifall det ger trafik. De pratar med polisen men låtsas vara en G. Jag skäms för vem jag är, jag är ett barn av vår tid. Det var älskar sådana avslut bara, när de bara ja, när det bara stängs av, det är nice. Det var inte så här att det stängdes av på han, utan det blev så svart i en millisekund innan så här. Så här, att det var svart i en sekund innan det stängdes av liksom. Så det var såhär nice konst black där. Ja, exakt. Jag blev bannad från YouTube för att du är så jävla inaktiv. Hoppas du förstår detta. Nej. En ny text ska jag göra. Nice, nu... vacation i 2 månader, säger jag. Och jag har inte... Åh, nej. Nej. Den var clean, alltså den var clean. Det är ingenting jag skulle kunna lyssna på klubben på. Alltid det där med klubben. Det är definitivt någonting jag skulle kunna lyssna på väg till en fest eller någonting för att tagga till lite. Tagga till vet jag inte, men alltså jag tycker nej, men, alltså, den är nice. Nej, men alltså bara lite nice när man sitter på bussen. Alltså så här. Jo, men allvarligt, det är en sån låt. Det här är definitivt en festlåt, 100%. Tyvärr ingen klubblåt, men en festlåt 100%. Ja, så den här kommer ju sättas på när man sitter när så här, klockan 05 när alla så här, på festen är lite sega så här. Ja, definitivt. Och så bara, definitivt. Så bara ey, pass me the mobil. Och så sätter man in mobilen och så bara barnen var tätt. Men 7 av 10 får den av mig. 7 av 5. Ja, vadå? 10.